kul att måla med hjälp målarböcker. 102 sidor fulla av teckningar av kavajdjur som väntar på att färgläggas. Och för endast 59 kronor finns på Amazon. Vad väntar du på för att börja färglägga? Skanna den här QR-koden för att gå till Amazon eller sök efter den på Amazon med den här texten på spanska. Till iDrop.